Nej, men här kommer jag inte få någon fisk. Däremot, välkommen till geovloggen. Nu ska vi ut och fiska cacher. Det är vad vi ska göra. Vi ska ta oss in i den här skogen och logga en hel del challenge-mystar. Det kommer bli en rejäl utmaning, för många av dem är ganska högt upp i träden. Jag har faktiskt ingen aning om hur många det blir. Vi har väl sparat ner ett 50-tal. Men vi får se om vi löser alla dem. Fiskespöt jag har med mig. Det är ett gammalt tidigt fiskespö som jag fick från min svärfar. Teleskop som man kan liksom dra ut så här. Jag vet inte hur långt det är, men runt en 8 meter kanske. Och längst ut har jag typat fast en krok. Så jag kan fiska ner dem från trät och sen ta upp dem. Det funkar liksom för det här ändamålet. Det är ett jakttorn. Här ska man sitta när man jagar cacher. Vi har i alla fall kommit fram till nollan på en av de här kärnsmysterna. För att få logga den här så ska man ha loggat 2 stycken sito event. Där var den! På tala om sito event. Nu närmar vi oss nästa säsong av sito. Där man kommer få en souvenir om man är med på ett sito-event under den här perioden. Så håll utkik efter nästa sito-event så kan du tjäna en souvenir. Nu är det dags att fiska. Som ni ser så blir det ganska långt när man drar ut det här spöet. Cachen där uppe. Fick ner den. Det är nästan lättare att få fisk på det här sättet än att få i en sjö, va? Eller vad säger ni? Det svåra är att få tillbaka. Får man hänga tillbaka där? Så försiktigt. Ta den upp. Så, då går vi vidare. Ja, den går inte ner mer, den är trasig. Det var den! Vad behöver man göra för att få logga den här cachen då? Jo, det ska jag tala om. Man behövde logga attribut hundar, full DT-matris. Alltså, man ska logga hela DT-matrisen med attribut hundar. Så varje cache ska ha liksom det attributet. Nu ska vi till nästa traditionella cacher i 2 länder. Och ni som har följt mig har ju sett att jag har loggat cacher i flera olika länder, inte bara 2. Och vill man se en video från någon av de här länderna så kan man ju titta på den videon som är i slutet på den här videon. Cash.
Persen. Ja, vi har kommit fram till nästa som har terräng 3. Jag ser ingenting. Ja, bok på ledtråden. Det där är en björk. Det är en björk. Då är det, kan det vara den? Eller den? Eller den? Där uppe är den. Får vi ta fram spåret igen? Där var den loggad, klar. Och det är svårigheten med att få tillbaka den. Där hänger den. Försiktigt, försiktigt upp. Så ja. Och tillbaks. Och nästa cash. Ska vi se, vi närmar oss nästa utmaning. Här ska man ha loggat 200 cacher i månaden. Det spelar ingen roll under hur många år man har gjort. Det ska ändå vara 200 loggar varje månad. 10 meter däråt. Det var ganska låg terräng på den här, så jag tror inte jag behöver fiskes för 4 meter. Hittad! Frågan är om jag klarar den här utmaningen. Kan vara så att jag inte gör det. Då har jag någonting att kämpa emot. Klarar du den här utmaningen? 200 lagade cacher varje månad, januari till december. Det spelar ingen roll vilket år, bara liksom har 200 på varje månad. Får gärna skriva i kommentaren om du klarar den eller inte. Om du är nära eller långt kvar. Annars kan det vara någonting att sträva efter. Jag tänkte att vi ska ta en matpaus här vid en cache. Den sitter uppe i trädet, vi ska fiska ner den snart. Men medan jag fiskar ner den så tänkte jag att maten skulle lagas. Så vi har med lite frystorkat och varmvatten. Vad blir det för gott då? Kryddig biffgryta med nudlar. Perfekt. Där. Häller man i vattnet där och sen så stänger man igen den här. Så. Ställer den där. För de står där i 5 minuter och göta till sig så ska vi ta och fiska ner cachen. Det är liksom perfekt om maten lagar sig själv medan man liksom letar reda på en burk. Där är den. Sådär, ska vi bara återkälla den.
vilket fantastiskt väder det var idag. Och den här platsen var ganska fin med bäcken som pålar. Nu borde maten vara klar. Ska vi ta och käka lite så vi får ny energi. Lunchen uppdukad, det blir inte bättre än så här alltså. Lite lunch ute i skogen. Och en massa kärsar. Fantastiskt då. Maten är klar! Det smakar riktigt gott med kryddig biffgryta med nudlar. En sån här påse kostar runt 100 spänn. Jättesmidigt att ha med sig när man är ute i skog och mark. Så det kan jag rekommendera. Jag skulle ge den här. Ja, men jag är nog beredd att ge 9 av 10 poäng på den här. Alltså. Det var riktigt god. Mycket smak. Mycket energi är det i den också. Så nu har vi energi. Ska ge oss vidare på ett par mystar till innan vi kommer tillbaka till bilen. Let's go! Underbart! Solen börjar titta fram och man är mätt i magen nu. Vi har tagit oss till nästa cache. Den här utmaningen får man logga om man har hittat 150 cacher med storleken large. Sen har den här storleken small. Det hade varit lite roligare om den var large. Jaja, vi ska hitta den här lilla burken. Jag tror jag ser misstänkt gömma där. Den kom ut 2020. Fuktiga sidor. Där kan jag skriva. Så där, återställ, vid sticker. Kommer fram till den här cachen, ska vi se om vi kan fiska ner den. Nu kommer den! Ah. Yes! Jag var tvungen att slå ner den lite, den fastnade där uppe. Ah. Fuktig lagremsa. Men den går att skriva. Man skriver försiktigt. Upp med spöt, ner med spöt, upp med spöt, ner med spöt. Många kanske upp i tätt har blivit. Jag är bara traska på till nästa utmaning och se om man behöver fiskespöt eller inte. Geggigt. Jag är snart framme vid rundans och vloggens sista burk. Det ska vara en T4, träng 4 alltså. Jag har gått för långt. Där ska vi. För vloggen här ska man ha fått 50 souvenirer. Och som jag sa förut då, snart går vi in i sitoperioden. Då får man ju en souvenir. Pass på! Men vart är den då? Vart är den lilla burken? Var är han då? Där! Jag hittar den! Jag börjar bli ganska trött nu. Ska vi se. Jaha, jag vik upp det här spåret för sista gången idag. Sen är det nog dags för oss att åka hemåt. Jag ramlar ner.
Vi har ju sådär en 4-5 timmar hem. Så att det liksom börjar bli dags att röra sig hemåt. Och vi har säkert fått ihop en 40-50 challenge myster. Så det har ju varit riktigt bra jobbat. Jag får tacka för att ni har tittat på hela videon och för att ni följer mina äventyr. Och att ni prenumererar på kanalen, gillar inläggen och kommenterar. Det betyder massvis, det är skitkul att kommunicera med er på det sättet. Där är den tillbaks. Så, jag slutar för den dagen. Känner du att du vill sponsra mina roliga äventyr så får du gärna göra det. Gå in på länken nedanför i beskrivningen, kofi.com/geovloggen. Kan du bara, där, bjuda på en kaffe eller någonting. Och har ni vägarna förbi Norrköping så bjuder jag på kaffe om ni tittar förbi. Det var allt. Tack så mycket, så hörs vi snart igen. Hej då!